officiella invigningen. Tack så mycket. Jag ska börja med att vara lite personlig. När jag började med politik, det är ungefär i datorernas barndom, men då skulle man, när man var med i Moderata ungdomsförbundet, läsa en bok av en författare som heter Henri Lepage. Boken hette Imorgon kapitalism. Vi kan strunta i egentligen i bokens budskap, det politiska. Men det som för mig var nytt med att läsa Lepage, det var att han tog en spelteoretiskt resonemang och försökte förklara varför vissa saker händer. Om människor konsekvent agerar utifrån de här och de här premisserna, så kommer olika händelser att leda till det här och det här. Och det var för mig ett helt nytt sätt att analysera politik. Därför att, och jag kände en viss samhörighet med det som naturvetare, så tycker man om regelbundenheter. Man tycker om att det går att förutse. Sen kan ju var och en här säga att det är naturligtvis ett rätt korkat sätt där, för att det kommer ju då att leda till statiska ställningstagande. Men någonstans så började jag då också få ett visst intresse för det här som vi kan kalla spelteori. Nämligen hur jag kombinerar lagbundenheten i en matematisk algoritm. För det är ju det handlar om, att förutse beteendet, framräkna, med det där personliga initiativet, den där lilla personligheten som kommer in. Och jag tror att det är just den spänningen, just det som gör dataspelet till vad det är. Man väver samman algoritmen, matematiken, det strikt vetenskapliga, förutsägbara, med det här irrationella som vi kan kalla för intuition eller personlighet. Och det är det som då får oss att med en stor spelglädje slänga oss över ett nytt spel. Prova, vad händer här? Ja, han gjorde så om jag gjorde si. Och där säger vi ju egentligen att det finns någon kausal koppling. Det finns någon koppling som får honom att göra likadant varje gång jag gör någonting. Men över det ska överlagras intuitionen. Det kan vara både ett anspråkslöst spel, ungefär som när jag sitter och lägger kort på varandra på spindelharpan på datorn, egentligen för att slippa att tänka, till att det kan vara väldigt pretentiösa samhällen man bygger upp och skapar hela scenarier och skeenden. Och någonstans så tror jag det här är dataspel, vare sig vi vill det eller inte, en spegling av hur livet ser ut, allt ifrån det triviala till det väldigt komplicerade, allt ifrån det regelbundna till det väldigt, väldigt intuitiva. Men står jag inte och gör mig löjlig här nu? När jag liksom säger att spelen, det är ett spegel av livet. Det finns en underbar replikväxling i domstolsbehandlingen av Pirate Bay-målet. Där åklagaren säger ganska klämkäckt till svararen att det här är ju första gången vi träffas IRL. In real life. Och då svarar den åtalade, vi använder inte det begreppet längre, det heter AFK, away from keyboard. Och det är en rolig kommentar, men jag tror den rymmer någonting annat. Nämligen där vi, en generation som kan se oss som invandrare på nätet, ser att nätet är en sak och verkligheten en annan. Men där den som är uppfödd på nätet ser att det är två sidor av samma verklighet. Och det här är en sak som jag tror att väldigt få har börjat fundera över. Att vi har två helt olika världsbilder. Jag är antingen på nätet eller i verkligheten. Men den som är uppfödd med nätet som en företeelse är både i nätet och i väg ifrån tangentbordet, men man existerar på bägge ställen parallellt. Och om det nu är så att det är verkligheten, vilket jag tror stämmer, så kan man ju ställa sig några frågor. Vi har snuddat vid ett par här redan idag. Vad innebär det om man lyckas förena ett antal kompisar med ett gemensamt mål? Ja, i verkligheten, om du lyckas göra det, så brukar man säga att den har ledaregenskaper. Den där killen kommer, eller tjejen kommer, att bli framgångsrik. Men om jag gör det på nätet, är det inte precis samma ledaregenskaper jag visar när jag lyckas förena en
människa i Sydkorea med en japan, med mig och med en amerikan mot ett gemensamt mål. Är inte det ett sätt att visa ledaregenskaper? Vad innebär det när man i en sån här community skapar nya idéer för ett spel? Är inte det samma sak som det vi uppskattar väldigt mycket, nämligen kreativitet? Men hur för vi över informationen om det? Och det här att vara spelutvecklare, ja. Jag ställde frågan när jag var på Hantverksföreningens gesällbrevsutdelning senast. Är inte dataspelsutvecklare ett hantverk på samma sätt som silversmid? Och om det är det, varför kan man då inte få gesällbrev som dataspelsutvecklare? Varför finns det inte mästare och lärlingar? Varför ser vi att det där är något obskyrt när det faktiskt är så att det är en del av verkligheten? Därför att dataspelsutvecklingen är en del av förändringen av hela vår världsbild. Och den utvecklingen måste naturligtvis speglas i en sån här utställning, men den måste också upplevas och levas i. Och dataspel är som sagt en del av den utvecklingen. Men naturligtvis tillsammans med våra traditioner. Och när det är sagt att säga att vi ska bygga på det vi vet, vi har den här utvecklingen, så kommer ju den spännande frågan, vad ska vi lägga till nästa gång? Och hade jag vetat det så hade jag förmodligen tjänat betydligt mer pengar än vad jag gör genom att stå här. Då hade jag naturligtvis varit ute och drivit på utvecklingen. Karin Boye säger i sin dikt i rörelse att nog finns det mål och mening med vår färd, men det är mödan som är det är vägen som är mödan värd, säger hon. Och det är klart att där vi ute och åker den här vägen, så blir detta, den här utställningen som vi nu ska inviga idag, en väldigt bra hållplats att faktiskt reflektera över. Vad har vi sett? Vad har vi upplevt? Hur ser våra världsbilder ut idag? Är det olika eller är det samma? Vad lär vi oss ifrån de olika situationerna och vad kommer framåt? Jag hoppas att den här utställningen ska kunna få oss att stanna till kring det första spelet och säga tänk så det såg ut då. Och tänk vad vi nu har kommit tack vare den här utvecklingen. Så jag, nu innan jag ska inviga den här utställningen, så tänkte jag sluta med en liten limerick. Jag har börjat skriva sådana vid jämna vid vissa tillfällen. Och då skrev jag till dagens övning så här. Spel och dobbel på navet. Algoritm ur matematiska havet. Logik och tur ger ny kultur. Lär dig den, nu är framtidskravet. Och med det så vill jag då förena det här. Jag vet inte vad det betyder i spel när man står på en låda som blinkar. Det borde vara farligt. Men i alla fall så ska jag nu sätta ihop det här och hoppas jag inte får en stöt. Och därmed förklara den här spelutställningen invigd. Och då är jag på en högre nivå förstås.